Ja, då var vi framme vid norra Mora vildmark då. Bilen är urpackad och våra pulkor är packade och vi är redo att gå här. Jag ska bara ta på oss snöskorna sen sticker vi. Nu står du filmar. Ja. Ja, bra. Ja, nu är vi i alla fall framme. Skönt efter lång bil alltså. Ja, det tog ett tag. Behöver ta en omväg för att köpa en pulka i Sälen innan vi startar så. Var det Sälen? Ja, det var Sälen. Högfället. Så blir det fint. Ja, där kommer Hugo. Hej. Hur går det? Det är bra. Ja, snöskorna på. Ja. Snöskorna på, packning på. Allt känns bra. Allt känns skitbra. Och här har vi en ny pulka också. Ja, precis. Ja. Så har vi... Ska se om vi kan lysa på den här också. Där har vi en pulka. Och sen har vi den varandra pulka. Där då. Exakt. Vi är två som drar och en som går och spårar först. Vi får se vad som funkar, precis. Men det... Det var första gången att gå med pulkor och snöskor, så vi får se om det går att ta oss fram här på snön. Ja, exakt. Ja. Så nu ska vi ta oss upp till ett vindskydd här i skogen, så vi kan hitta dit nu. Ja, men som första natten är väl bättre. Ja. Liksom. Hittade någon sorts stig att gå in på, men se om det går. Ja. Nej, men det blir nog bra. Ja. Cool, se imorgon. Det är svinbra. Då har vi kommit fram till vindskyddet då. Klockan är 00:55 här och jag har gått i ungefär 2 timmar. Det är ganska djup snö som jag kan se, men det har gått bra. Ska vi laga käk och så ska vi gå och lägga oss. Försöka hitta vart vi ska gå imorgon också. Om vi kan sova här inne eller om vi slår upp tältet. Lite trångt. Ja, lite trångt. Behöver vi skotta ur det eller? Nej, det är ingen snö i, men det är lite litet för att sova 3 pers. Finns det ingen britt? Jo, men du får i princip skeda. Det är väl det. Det kan ju inte göra. Ja. Oh. Eller, ja. Ja, om det är kanske plats. Får vi se. Men fint i alla fall. Bra med snö. Månen lyser. Kunde inte varit bättre. Ja, då sitter vi här i vindskyddet och lagar mat. Vad blir det för mat idag då? Ja, men idag blir det pyttipanna. Här kan vi... En lite sen middag, men... Fan är klockan? Klockan är runt 2. Två. Klockan är 2. Det är middag. Men vi är glada ändå. Ja, exakt. Men vi kan ju säga så här. Ja, det stod det ju lång tid att åka hit och sen så när skulle vi bara gå en 2 kilometer totalt från där vi ställde bilen. Men det har varit mycket uppför, eller i princip bara uppför. Så det har tagit väldigt lång tid. Men till slut har vi kommit fram och börjat gå i bås. Så då tar vi en halvtimme av sovmorgon imorgon istället. Ja. Men försöka vara uppe med solen ändå. Lite uppe med det. Precis. Vi vill ju komma iväg när det är ljus, liksom. Ja, exakt. Så här har vi väskor. Vi byggt en liten snövall här. Skydda mot vinden. Så det gör bra. Sitter där. Försöka. Tjena! Vi har precis gått och lagt oss. Jag ligger här i min... Fan är det? 3 lagers. 2 sovsäckar och en så här liner. Underställ och har det jävligt skönt. Varmt som fan. Schysst. Vi kommer även att lägga ner igen.
varm, är lite fiffig manik. Varm vattenflaska där. Japp. Fylld med kokande vatten. Kokat vatten. Så kan man ha en strumpa runt så bara. Stoppa ner det i såsäcken. Jag har en där. Så blir det skönt. Jag har en likadan, men jag har den i tejp. Och den är fylld med te. Så det är ju svingott. Fin utsikt. Kolla. Ja, det ska bli trevligt att gå och lägga sig. Klockan är 3:30. Lite mer än 3:30. Ja, det är sent. Och vi ska upp vid 8:30. Så. Det är väl bra. Det är väl bra. God natt. God natt. Då har vi vaknat. Den är 7 timmars gång sedan. Så nu är klockan 10 typ. Ja, 10:30 är klockan. Så vi försov oss med 2-3 timmar kanske, men det behövde vi. Så ska vi bara käka lite frukost, packa ihop och sen fortsätta gå. Det har varit väldigt mycket varmare än vad man trodde det skulle vara. Ja. Kan man säga. Verkligen. Jag har legat och svettats. Men det ser inte ut att ha snöat någonting i alla fall. Det är bra. Nej, jag tycker. Men det här är mitt om allt. Jag skryper in. Nu ska vi se. Här sover vi. Här sover vi. Och sen har Felix dragit ur ett vedförråd. Och flyttat in i. Ja, här kommer du filma. Här bor Felix. Ja, det var lite mysigare här inne. Ja, skitmysigt ju. Mm. Värsta krypinnet. Sitter jag och förbereder lekoplast på fötterna för dagen. Ja. Så att man får några skavsår. En riktig myshörna. Här kan du se något som vi måste göra mycket av när vi är ute här i vintern. Det är att smälta snö. Så att vattnet fryser i vattenflaskan, så vi måste lägga allt vatten i termosar och sitta och smälta snö i timmar för att få något att dricka. Men så här. Det där. Ja, det där berget, det är ju skjuta hit åt det hållet. Ja, det ser man inte. Nej, det där måste vara det. Och det där är ju. Den där slut. Exakt. Det är ju där jag kommer ifrån. Så att. Men vi fortsätter hela vägen bort dit. Tills det blir skog åt det hållet. Sen sätter vi av söderut. Mm. Men vi får inte tänka på att alltså, varje myr, vi ser ju så begränsade områden. Mm. Ja, så det är ju, ja, man vill ju gärna tro att men det här, nu är vi slutet av myren. Ja. Men sen är man inte det, för man har inte kommit hit. För man är bara på en liten skitficka någonstans. Ja, det är lite klurigt. Så. Det är svårt att veta hur långt man har gått, men ja. Men det finns väl ledtrådar. Ledmarkeringar? Ja, nej, det gör det inte. Ledtrådar. Inga ledmarkeringar, men ja, typ, men typ som den skogsungen. Ja. Jag tror att det är den här. Men du också, du har ju säkert rätt. Men ja. Ja, men vi kör på det. Bra. Det blir jättebra. Åh nej. Det jag funderar på är om Malte, jag vet inte om du vet det. Mm. Så här. När jag körde i varvatten i min flaska igår. Och så vred jag åt den så fort jag kunde. Och sen efter en halvtimme skulle gå och lägga mig. Så slänger ner den sovsäcken. Då kunde jag liksom vrida åt den. Exakt. Ja. Då kunde jag vrida åt locket lite mer. Då locket det, väl typ expanderat eller något. Jag tror att det är som problemet att plasten är mjuk. Ja. Och sen kan du dra åt lite extra. Och drar åt lite extra och vattnet sen blir kallt. Ja. Då stenar korken och sen spricker den. Jag tror att det är så de menar att man inte kan hälla kokande vatten. Ja, men det är bra Nalén. Ja, det är bra Nalén. Mm. Något att förbättra. Exakt. Kolla på utsikten också. Ja, kolla på den ja. Det här bak. Det är fantastiskt. Det är väldigt vackert. Verkligen. Så har vi byggt en liten fin motorväg här längs hela backen. Ja, exakt. Det är bra. Det är tungt. Snön är djup. Men vi kämpar på.
Så har man lite olja från gårdagens mat som flyter i vattnet här också. Det är härligt. Men visst, det hade jag i min matflaska också. Ja. Ja. Extra fett. Alltså vi måste ju säga att vi diskade ju kastrullerna. Men ja, det går ju inte att få hur rent som helst där ute. Diskar dem i kokade vatten? Ja, men, ja exakt. Ja, men, exakt, vi diskar dem. Det var vad jag hörde i alla fall. Så tolkar jag det. Och hur går det med tårna, Hugo? De börjar bli varmare. De börjar bli varmare. Men de är lite kalla. Lite kalla. Lintårna är lite ledsna. Annars är det bra. Det här vattnet ser kul ut. Ja, men det är härligt. Ja. Det är för att det inte lyser in någon ljus, eller? Det är te. Det är te? Är det varmt, eller? Nej. Men jag har inte fryst den. Det är härligt. Det är positivt. Ja. Min isolering verkar funka så. Vanlig frystyp. Frystyp som isolering, det är härligt. Ja, vad bär av nu då, Hugo? Du har kartan, du vet. Ditåt. Vi ska följa den här trädkanten. Ja. Över myren. Dit. Över myren. Yes. Sen yes. Det tar 10 timmar ungefär. På andra sidan myren. Exakt. Det var klockan 1 i natt som igår. Mm. Det här trädet når vi väl om cirka 2 timmar då. Ja. Ja, men det är härligt. Det går fort nu. Det går fort. Det är fort. Bra. Ja. Ja. Ja, men det är väl det egentligen. Lyfta in köken och... Ja, jag börjar faktiskt att jag fick en lag. Ställ ut den här skåren. Valter, funkar inte de här gas... vad heter det? Små skyddskåporna? Nej, de frös fast, verkar som. Vad sa du? De frös ju fast. Ja, får vi skippa dem helt. Ja, får vi göra. Det får vi vara. Där borta. Ja, just det. Där ser jag, kan man stänga av lampan, kanske man kan se. Ja, till och med. Ja, men helt otippat så har vi en granne, ensamvandrare på skidor om pulka där borta i Tilleberg. Staika, Sataris eller vad heter det? Något sånt där kanske. Han reagerar ungefär som samma på samma sätt som vi gjorde. Att vem skjutsingen är det som är så dum i huvudet att man är här mitt ute i vintern? Mm. Men han var trevlig. Han var trevlig. Jag vill ta över på honom lite. Mm. Ska visa tältplatsen här. Jag har tagit upp det ute på en, ska man säga, en gigantisk myr här. Kan inte se så mycket nu kanske, men i alla fall väldigt mycket plattmark här. Ett fint lager skare som är på toppen. Så här har vi slagit upp tältet och pulkorna. Så har vi gjort en liten bajskulle där uppe. Där man går på toa. Så nu ska vi bara laga lite käk, ta det lite lugnt, sen är det god natt. Kameran. Vi är precis vaknat här och försovit oss igen. Ska vi gå upp vid klockan 7.30, men klockan är 9:30. Ja, så kan det bli. Jag var uppe och kissade vid 6:30. Halv sju. Och sen sa vi att ja, men vi kan bara sova lite till. Ja. En timme till. Sikten är sämre än igår, men vi ska försöka ta oss ut ändå. Ja, vi får väl se hur det blir. Det är svårt att se inifrån också, det var svårt att se klockan 6:30 i morse också, då var det lite annorlunda. Så det var... Walter, du har ju snö på, vad heter det? Där ja. Ja, exakt. Jo, då. Så då är det man, vi kan ju säga att det är snö i hela tältet. Även om vi har försökt hålla öppet så är det så otroligt mysigt. Vi ska se, här ligger vi. Så våra sovsäckar har hårt. Snö på sig som har smält. Så det är lite blött där ute. Och sen har fryst igen. Ja. Det är lite... Vi är glada ändå. Men, nu ska vi kika på kartan här.
Försöka bestämma rutten för dagen här. Och käka lite frukost. Käka frukost. Det är bra. Det behöver man. Det är skitbra. Det är bra. Här har vi sovit i natt i alla fall. Här, det blir rejält snöigt på insidan. Det, så blir det. Och idag ska vi i den riktningen. Nu ser man inte så mycket här. Men här ligger Anjosvarne. Men ja, en topp kan man väl säga. Den är 700 meter hög och vi är på 500 meters höjd. Och då har vi precis gått en bit med vandraren vi träffade igår här. Ställt lite längre bort här så kan man se. Där går han. Ja, just det. Så vi gick från tältet till en liten skoteled där som leder upp på Anjosvarnen. Eller fjället som Felix eller Hugo pratade tidigare. Exakt. Så ska jag fortsätta här i någon timme. Vi ska börja komma till trädlinjen sen. Vi hittade en fin skoterled som vi kunde gå på. Ja. Eller hur? Ja, just. Kring då? Jag kan säga att det gick 6 gånger så fort att gå på skoterleden nästan. Just det. Så att jag går på djupsen här. Nu sätter vi på oss lite jackor här. Hålla värmen. Blås en del. Ja, det blåser. Se vad skylten säger. Anjosvarnen 764 meter. Nu ska vi i alla fall försöka hitta den här stigen som ser ut som ska finnas här. Men det kan inte vara bara skoterleden. Kan det säkert vara. Jag tror det är säkert. Det. Ja. Den, han som vi mötte, han sa ju att den skulle gå till de här husen som finns nedanför berget. Ja, just det. Vi kan följa den. Vi kan kolla kartan om vi har vilken kurs det är. Ja, det får vi göra. Kika. Ja, då har vi kommit fram till dagens lägerplats. Ja, exakt. Dagens lägerplats. Här står på. Vi gör plats för tältet. Det står stabilt. Går inte att stampa med snöskorna så att på en jämn yta och ligga på. Det tar en jävla tid ska ni veta. Ja. Stampar de på här. Ja, vi håller på så här i kanske en 10 minuter. Små plogar åker. Ja. Precis, käkat lunch. Klockan är väl 5. Eller? Kolla. Ja, något sånt. Klockan är 25. Ja, men nu då? Och vi kan ju säga att ja, det blir lite sent uppbrott idag mycket för att vi vill inte ja, vi vill kunna se av igår också. Fram till klockan 12 kanske det var väldigt mycket dimma där vi var på den här sjön som vi kallar den. Det, då blir det lite senare.
Men nu har det mörknat så då får vi göra läge. Det blir lite senare än har vi räknat med också. Jo, absolut. Jo. Men det hade varit trickigt att gå. Ja. Det är bara att trampa på det. Det ser bra ut. Missa en fläck, Felix. Va? Missa en fläck. Ja, du står kanske lite stilla här. Då var tältet uppsatt och här står Hugo och borstar sina glasögon. Lite isiga. Det blåser lite. Så har vi våra snöskor här uppsatta fint. Skanseringskanten av tältet här så har vi skottat upp snö för att förhindra läckage av värme kan man säga. Så blir det lite godare i tältet. När vi sover känner jag. Här kommer Felix. Tack på dig. Till dig eller någon. Jag får läsa in mat och gemensam packning från stormkök och sånt här. Så att det är lätt tillgängligt. Igår så hade vi problemet att det låg längst bort i tältet. Så. Det är lite planering. Vad blir det för middag då? Jag har inte kollat på matsedeln. Kanske falukorv. Kanske folkorv. Ja, kanske något annat. Jag tror att det stod... Med ris då, eller? Nej, men jag tror att det stod ris och... Jag tänker att det hade varit lite nice att bli av med den där falukorven. Ja, den väger en del. Riset väger ju mycket också. Det... Ja. Jag tror att det står, vad heter det? Ris och... chili con carne, tror jag. Ja. Jag tror det. Men... chili con carne? Har vi det? Ja. Ja, jag tror det. Jag tror inte. Men vad står det då? Korvstroganoff tror jag. Korvstroganoff? Ja, men då är det ju falukorven. Det är det falukorven. Med pasta då, eller ris? Ja, ris. Ris? Ja, men ja. Då är det ju falukorven. 12 minuter kokt på ris, för hoppas att det stämmer. Det låter gott. Ja, det är gott. Där, ja, jag tänkte på det, det har gått några jävla djur där. Och djur, ja. Kan jag göra det? Ja, vi har sett rätt mycket djur. Har du kollat? Ja, jag har sett några stycken. Ja. Ja. Eller, inte, ja, jag har inte sett några djur. Nej, okej. Jag har sett ljusspår. Såg någon sorts, kan ha varit älg igår kanske. Ganska djupa. Ja. Men det kan vara en människa också. Nej, det var nog ingen människa också. Alltså, det kan vara längst fram. Men... ja. Nelly har väl två stycken. Ja. Tål. Tjena, tjena. Nu ligger vi här i tältet. Alla tre. Ja, exakt, alla tre. Vi är nerbäddade i våra sovsäckar. Nu ser ni inte ett skit. Se. Men... nu kan man se. Det är så jävla mysigt. Och det är fan varmt här inne. Ja, det är varmt. Det är varmt och gött. Och vi sitter och gör... vi brassar på med käk. Brassar på en korv här. Får du visa radio också? Ja, radio. Brassar på för fullt. Korv. Brassar på för fullt. Den är helt genomfryst. Så att den... ja, vi försöker koka den så att den tinar. Plast och allt. Jättebra. Och sen har vi smör. För, smör till polko. Vi ska göra korvstroganoff. Korvstroganoff för ris. Korvstroganoff för ris. Ja, du skulle ha en bit korv, eller? Ja, varsågod. Felix har sin jättegoda renkorv också. Ja, exakt. Se om vi kan filma. Det här är det roliga, att den här korven, den köpte faktiskt jag och... vänta då, nu ska vi se. Sådär. Vad säger man? Ja, men den köpte... jag vill titta här. Den köpte jag och Malte i Saltolukta. Så. Kan inte jag ta en, för nu ska jag prata här. För... ja, i somras egentligen, när vi var vandrade i Sarek. Gick vi till Sameby där och köpte renkorv. Så det är bra, då kommer inte användning. Man var packat så den hade hållit. Ja, det är supergod. Jag käkade upp min första veckan. Ja, den första dagen. Ja, jag var lite mer måttfull. Ja. Om man ska, eller hur man ska säga. Jag kan ta en till. Men hörru du, nu är det min. Ja. Nej, det blir var tredje. Tredje. Ja, du fick en tredje. Nu ser vi ansiktet, tror du. Wow. Ja, nu ser vi ingenting. Kan vi se, vi byggde en liten svacka här för maten. Just det. Så man kan ha benen där nere också. Det är lite varmare idag än vad det var igår. Mm. I alla fall märks nu på kvällen. Det är ju det. Vi har ju haft lite problem med gasen. Men nu funkar det igen. Och vi tror att nu verkar det som att vi har lite mer gas än vad vi trodde vi hade. Ja. Ja, nu de kör på i alla fall. Så det är bra. Ja. När det blir kallt så funkar inte gasen. Det blir för kallt. Mm. Så det är lite riskabelt. Och vi kan ju säga att enligt Primus så ska ju det vintergas hålla till minus 22. Mm.
Kan man vara lite skeptisk kanske? Jag vet inte vad det var igår när vi, alltså det var fan kallt när vi ja, lagade. Men det, de säger att det var minus 15 då. Ja. Där funkar gasen ganska kast. Det blir dåligt tryck liksom på något sätt. Den blir ju lite ja, dålig fräs. Ja. Men ja, det blir nog bra. Det blir skitbra. Och så blir det natt och vidare imorgon. Ja, det blir bra. Klockan är 8. Vi har precis vaknat och jag tar en liten morgonpromenad för att få upp värmen. Det ser ut att bli rätt så fint väder då. Jag kan inte se det. Jag klarar upp lite. Och kolla till grabbarna i tältet här. Det har snöat lite under natten här. Kanske 5 cm eller någonting. Bor vi. Hur måste här? Hej, bra. Här måste bra. Jaha, hej på dig. Hej. Är det en fin dag ute? Ja, det ser ut att bli jättefint. Ja, bra. Ser man himlen? Ja, hade någon börjat spricka upp. Det är blå himmel rakt om för. Jaha. Blå himmel? Ja, det är det. Ja. Hade det snöat något också? Ja, men det har snöat lite. Kanske. Är min ryggsäck under snön? Vad sa du? Är min ryggsäck under snön? Kolla. Nej, den klarar sig. Den klarar sig. Men, är det frukost som ger den nu, eller? Ja, smälta snö och frukost. Ja, visst. Det är bra. Det är bra att diska lite från igår. Ja, just det. Diska med kokande vatten. Där borta ligger det, vad heter det, en thermobroiler in till höger, tror jag. Höger. Där. Tack. Jaha. Under, tror jag. Där. Där. Oj, jävlar. Men kanske det tar ju lite längre tid på vintern. Det mesta. Men det är svårt att vara flera som klär på och av sig här inne. Varför kör en i taget? Man måste vänta lite på varandra. En i taget. Men jag och Felix i alla fall sov som kungar i natt. Ja. Riktigt bra sov vi. Jag låg och svettade som en gnu. Så sovsäcken blev blöt, sa du också. Vad sa du? Så sovsäcken din blev blöt också. Ja, jag tror det är helt okej sovsäck. Sen tog jag av mig, vad heter det, ett underställ. Och då tror jag det torkade lite. Men Understället är blött. Usch då. Det är bra om såsäcken är torr i alla fall. Ja. Ja, nu ska vi försöka käka lite frulle. Sen ber vi oss för dagen här. Ja. Härligt. Så, då har vi kommit ut ur tältet. Felix står och slänger på sig sina snöskor. Ja, exakt. Hej. Ja, inte bara kommit ut ur tältet, vi har käkat frukost och alltihopa. Ja, och ja, faktiskt ihop våra packningar. Håller på med det i alla fall. Vi är ju, som sagt så går vi med snöskor. Jag tror att vi inte har visat den riktigt. Vi har lite olika typer. Ja, exakt. Vi liksom alltid har ett par lite kortare. Tubbs. Ja, några från Tubbs, det är väl något. Ja, jag vet inte. Ja. Om man jämför med Hugos där då. Mina är lite större och lite bredare. Ja. De, när man köper dem så tror jag att de äts i fot. Eller vad heter det, i tum. Hur långa de är. Jag tror att era var 22 och mina är 29. 24 är de. 24, ja.
Nej, men i övrigt kan man säga att det finns ju en ganska bra sak som finns på båda våra. Jag får inte hur att träffat den, men det är den här. Den fäller upp om du ska gå upp för. Ja, just det. Om du går upp för så slipper du sätta ner fotbollet helt. Just det. Det är så. Det är lite roligt, finess. Ja. I övrigt håller vi på att packa pulker. Ja. Så att säga, jag har mat på att dra fram. Ja. I med maten och skräpet och... Ska vi visa hur det går till också? Tält och packning. Så då har vi ju... Jag vill helst göra så att man lägger det tyngsta av packningen som vi kikar här. Så det här är min väska. Den väger mest av alla de här. Så den vill jag lägga längst bak. Bakåt lut på pulkan. Man får inte ha sten och stockar och sånt. Så att det inte bara fastnar i snön. Lägger man den så. Kinner den lite. Då är bara att packa på. I övrigt kan man säga att det är bra att sätta dem här på rätt fot också. Blir det fel? Ja, då kan man börja sätta om dem. Vart ska vi idag, Malte? Ja, idag ska vi tillbaka till det här, förhoppningsvis tillbaka till det här vindskyddet som var vid första dagen då. Vi har ju kanske beslutat att sticka hem nu på fredag istället. Så att vi har ju lite knappt med gas här, lite osäkert. Om temperaturerna svajar för mycket så är vi inte säkra på om vi kan fortsätta laga maten. I och med att vi också har flytande bränsle, men om temperaturen faller då kanske vi har för lite flytande bränsle. Ja, precis. Så, och det vet man. Så kommer över den här, sätter vi på kapellet. Det är bra. Vi behöver närma oss lunchplatsen här. Så har gått några kilometer nu. Över några myrar. Nu kommer vi in i skogen igen här. Det är tjockt med snö. Hopp! Nu följer jag. Ja, nu är det väldigt mycket snö. Det är nästan upp till knäna snön här. Har du fått in i din öppning där? Ja, jag tror det. Ja, men det löser vi. Kört. Ja, men nu är det lunch då. Här är en liten fin öppning här. Vad har du? Alltså dagens utspridningsplats, det är härligt. Ja, sjukt härligt. Uff. Här då. Det är käk. Gött. Trampa upp här lite så vi kan sitta. 1, 2, 3, 4 lager handskar och vante. Är det kall? Ja, var det tidigare i alla fall. Nu är det varm. Vad hör du? Nu är det varm. Exakt. Gick bra. Vi ser om det här går också. Ja. Nice.
Äta lunch. Äta lunch. Äta lunch. Mm. Mm, gott. Gott. Ja, man kan säga, man får inte vara lika kräsen här. Det är... Igår blev min middag i alla fall kall. Den blev kall. Fick käka... Ja, lunchen. Nej, ja, lunchen, ja, precis. Ja, för ja. Det blir ju kalla fullt senare. Ja. Det är varma i... Max, ja, precis. Det blir ju kallt. Det blir lite al dente kebab för mig igår. Ja, kebab? Ja, kebabgryte var det. Norska. Ja, kebabgryte. Det var gott. Gott. Ja, hårt, hårt kallt, men gott. Vad gott, Hugo. Gott. Vad käkar du? Käkar chicken tikka with rice. Alltså, har du inte köpt många chicken tikka with rice? Mm, det är min andra. Real turmot. Mm. Vad blev det då? Då blev det, vad blev det? Laxpasta. Laxpasta. Supergott. Ja, bra. Då blev det tacostew. Tacostew. Exakt. Blåmand. Man hade kunnat ha lite fler krydder, ska vi erkänna. Ikväll blir det förhoppningsvis lite eld. Åh, det är en dubbelnugge. Det är en dubbelnugge. Det är gott. Riktigt gott. En grej vi kan göra. Ja. Det är att i den riktningen så ska det gå en bäck. Ja. Samma bäck som vi passerade den andra dagen, när vi gick från... Ja, den som vi lade fast pytteliten spång där. Ja, en bro över. Ja, just det. Och det är samma bäck, så ett alternativ är att du går ner till den och följer den hela vägen bort till bron. Och sen har ju vi spårat upp till vindskyddet där. Jo, exakt. Jo, det blir en liten stigning. Ja. Men det skulle kunna vara det lättaste faktiskt. Mm. Ja. Ja, men så nu har vi gått över myrar på dagen. Och sen så efter lunchen så blir det gå igenom skogen. Det är lite tuffare. Särskilt när det gäller bärigheten. Hugo, vad skulle du säga om bärigheten? Det är du som spårar. Bärigheten. Det blir jobbigare i skogen. Då sjunker jag ner en bit. Då är det ganska tungt. Men det är typ det på myrarna också. Så det spelar inte jättestor roll. Egentligen är den största anledningen till att det är lättare på myrar att det är, man ser det hela tiden vart man ska någonstans. Om det går att gå rakt på något sätt. Ja, då går man bara på. Ja. I skogen så blir det kringligt krokigt hela tiden för att korsa mellan träd. Kanske enkelt att sätta mentala mål också på myren. Ta sig 100 meter till, 100 meter till. Ja, men det är ju roligare så. Ja, precis. Ja. Här är liksom varje krök och sen kan det komma en uppförsbacke. Ja, nej, det är kul. Svart och lite mer jämnt. Då har Hugo här, navigationsguden, lyckats pricka rätt på vindskyddet här. Mitt ute i skogen här kan du se. Riktigt bra jobbat. Var nog ren slump. Nej, jag tror det är färdigheter. Ja, kan också vara. Du siktar på det, va? Men det var mitt i prick. Bra, då är vi här igen. Sitter och eldar tillbaks i första dagens vindskydd. Sen blir det lite, vad sa du, pasta carbonara? Ja, och tortellini. Tortellini, pasta carbonara och en tortellini variant. Ja, vad tycker du om det här har gått på snöskor då? Jag har dragit pulkan. Det var bra. Det tog lite tid för oss att... Det tog lite tid för oss att vänja oss för hur det skulle gå på. Första dagen var vi lite ovån, så det gick lite långsammare. Ja. Men idag kändes det som att alla kände sig bekväma på skolan. Så det gick ju lite fortare idag. Ja. Jo, men när den som du sa, den som spårar inte tar ut sig för fort utan tar lite i bra tempo så att man håller ut. Det är ganska jobbigt att spåra. I övrigt så kanske om man ska gå lite längre är det bättre att gå på skidor och då funka. Kan vi ju lugnt säga. Det är nog fördrag. Men om man ska ut på en vinterhike och gå på budget så kan... Eller om man ska gå i skogen tror jag. Om man ska gå i tät skog så är nog snöskor fördrag. Det är det som är skönt med snöskor är att du tar ju verkligen fram överallt. Oberoende på om det är liksom jättebrant uppförsbacke eller liksom de stora kullar, vad som helst. Du tar ju överallt liksom.
Men det går långsamt, det är nackdelen. Ja. Och det går ungefär lika snabbt ute på en liksom helt platt myr som det gör i en tät skog. Ja. Så att det finns både för- och nackdelar med det. Det finns för- och nackdelar. Men på det stora hela tycker jag att det är. Men jag skulle inte gå på vinterfjället om vi får åka. Nej. Nej, det är inte bra. Det var ju precis så pass mycket snö att vi fixade det. Mm. Hade det varit säkert 30 cm till, då hade vi ju knappt tagit som ström. Som ja. Nu var det ungefär upp till knäna. Ja. Det funkade ju ganska bra. Ja, men det är sant. Ja, men det vet vi jag har dragit lärdomar av. Ja. Vad har vi tyckt om själva stället då? Norra Vildmark. Nej, men Norra Mora Vildmark. Tycker det är ändå vackert. Jag gillar det. Det var skitnice. Det gick lite mycket. Ja. Nej, men absolut. Det har varit kul att gå lite ur skogsmiljö också. Det här är ju helt orörd natur. Och det är ganska härligt. Oavverkat. Ja, men vad bra. Då, imorgon kör vi oss av härifrån. Några kilometer ner till bilen. Och sen så bara vi hemåt. Härligt. Jaha, nu står vi här sista morgonen. Går det bra, Hugo? Ja, det går bra. Vi går ner. Ska bara käka lite frukost, sen är ner till bilen. Ja, då håller vi på att gå tillbaka till bilen här. Så det är inte många kilometer. Men fortfarande en fin utsikt. Vi ser ju saker som vi inte såg när vi gick hit i mörkret. Första kvällen. Ovanför oss hade vi ett stort berg. Ganska brant. Just den här urskogsmiljön också är väldigt vacker. Ja, i och med att den aldrig blivit avverkad. Ingen registrerad avverkning, och då är det väl registrerad avverkning bak till säg svensk 1600-tal kanske. Vissa av träden här är, det kan nog finnas träd som är uppåt 6, 7, 800 år gamla. Kan finnas. I övrigt är det lite roligt när man drar pulka. När man drar pulka så man får ju tänka på ett annat sätt när man går. Hugo som spårar där bak. Ja, inte nu då. Han har behövt gå väldigt rakt. Om man ska spåra för en pulka måste man tänka som en pulka, som vi börjat säga. Ja. I övrigt har det varit en bra tur, tycker vi alla. Så vi skulle absolut rekommendera Norra Mora Vildmark och Anjusvardens naturreservat. I förlängningen så går det också in i, vad heter det nu då? Älvdalens skjutfält. Så det finns ett väldigt stort naturområde att gå i. Man får bara kolla så att de inte har någon verksamhet på skjutfältet. Nu är vi snart framme. Exakt, snart framme vid bilen. Och bilen står kvar. Ja, det är bra. Det är tråkigt annars. Vi får se om vi har fått parkeringsböter. Jag hoppas inte på. Ja. Men då var det slut för den här gången då. Så ska vi gå fram till vår... I bilen så har vi en sån här nödlapp också. Liggande med hur många dagar vi ska vara ute. Sånt som man har på fjället. Om man ska göra en topptur och ligga i tältet. Ganska bra att ha. Ja, får vi se om vi hamnar framför kameran och det blir filmtime någon annan gång. Men än så länge, tack för oss! Hejdå!